Ja drömmer aldrig första gången som vi slås. Jag var en 16-årig pojke utan mamma. Hon kom som en vulkan, gick som en tyfon. Hon var en fan kvinna och jag blev en fan. Mesdames et Messieurs, percussion, Nils K. Tanaka! Det blir bra när det blir färdigt. Är ni redo? Är ni redo? Är ni snygga? Är det tungt här? Har ni färdtjänst? Nej, det är inte bra.